Det här är P3 och det här är Riksradion och klockan är 17:30. Ja, god morgon ska ni vara. Och välkomna ska ni vara med oss här på Radio Stockholm den här onsdag morgon den 11 november då vi hörs längre och starkare i ny egen lokalradiokanal P4. Jag säger bara det. 103,3. 2 grader kallt har vi här i Stockholm. Nu nyheter. Här är TT.